Mina vänner, nu är det ett samtal på gång här som jag verkligen har sett fram emot. Vi ska ta tempen på svensk politik. Vi ska prata om vänstern, vi ska prata om högern och allt däremellan. Vi kommer tyvärr inte kunna ta ansvar för regeringsbildningen däremot. Så jag välkomnar upp på scen för att hjälpa mig med det här samtalet. Malcolm Schiune, Gudrun Schyman och Ari Blatte talar. Jag har aldrig varit så nöjd med en sammansättning av människor på scen som just nu. Jag måste bara smälta det här lite. Wow. Det här är värt allt jobb, alla extra timmar, all övertid, allt slit att bara få se er tre på scen samtidigt. Har du sagt så här, jag har ju suttit där bortom backstage och käkat innan jordnötter. Han har inte sagt det varje gång. Du har inte det? Nej. Sagt vadå? Säger du det här till varje tjej du möter eller? Nej, jag säger inte det till alla. Det var, de andra samtalen hade andra värden, men just att få se er tre tillsammans är fantastiskt. Och det föranleder min första fråga. Men innan jag kommer till den så vill jag bara ge er en kort presentation. Malcolm Schiune, debattör, poddare och var vänsterns älskling, men är inte det längre. Alltså det är väl lite en överdrift. Det hade väl ändå en del som tyckte att jag inte var helt dum i huvudet, vilket är mer än vad man kan säga idag. Men jag driver ju den här podcasten Marcus och Malcolm. Har ni hört den? Marcus och Malcolm-podcasten? Det är bra att man har lojala soldater där ute. Det värmer verkligen mitt. Gudrun, dig har vi ju liksom fått se på scen, men du fick aldrig någon proper introduktion där. Du har ju gjort, nu ser inte jag det på grund av Malcolms afro. Malcolm, nej, han får bestämma sig. Luta dig bakåt, ta det lugnt. Du är ju någon slags proffspolitiker. Du har väl liksom gjort det mesta. Du har varit partiledare, riksdagsledamot och nu är väl liksom fokuset kommunfullmäktige i Simrishamn. Jag har suttit länge där. Du har suttit länge där? Nu sitter jag också i kommunstyrelsen och kommunstyrelsens arbetsutskott, så nu är jag inne i maktens kärna där. Det är 90-gritty politik. Ja. Och sen så har vi mannen och fenomenet Ari Blatte talar. Jag uppskattar verkligen rollen. YouTuber. Jag brukar kalla mig professionell invandrare för jag tycker att det täcker rätt mycket. YouTuber och professionell. Om Gudrun är liksom proffspolitiker, är du proffsinvandrare? Ja. Perfekt. Kan man säga. Hur väl känner ni till varandra? Det är jag nyfiken på. Jag har ju... Jag vet inte vem du är. Nej. Och det blir ganska roligt. Va? Det blir ganska roligt. Ja. Jag har förstått att du är välkänd. Jag är en debattör kan man säga. Ja. Med lite konservativ läggning. Ja, okej. Ja. Och du har en YouTube-kanal eller du har... Ja, precis. Ja, jag förstår. Jag är ju inte där, vet du. Det är ju... Det verkar inte vara många politiker som följer internet. Va? Det verkar inte vara många politiker som följer... Ja, nej, det kanske inte är. Jag vet, och det tror jag nog att det är, men jag tror jag är lite extrem i det här med att jag vill ha mänskliga möten. Jag lägger mitt krut där. Jag tycker det är bättre. Men du får helt enkelt åka ner till Simris och ta en fika med Gudrun. Ja. Ja, det går bra. Det går jättebra. Ja. Men ni två har ju hängt, eller hur? Vi har inte träffats förut, men alltså, jag är ju så välkänd så alla känner ju till mig i den här lokalen, självklart. Och ja, jag tror jag hörde någonting om att du hade liksom varit maoist en gång i tiden och så här, var en del av vänstern. Nej, ja. Jaha, jo. Jag trodde du menar så. Nej, jag menar, jag hörde någon gång att du var med i Vänsterpartiet, va? Jag har varit i Vänsterpartiet, ja. Ja. Och innan dess så kanske var det du hörde. När jag träffade den man som kom att bli mina barns pappa så var han med i någonting som hette MLK. Marxist-leninistiska kampförbundet. Just ja. Är du? Ja.
Ja, det var en utlöpare från Det Vänsterns var otippat ungdomsförbund. många fans här inne, kände jag spontant. De Det är finns ändå- inte det är ändå kvar mellan. längre, men det var mycket bokstavskombinationer på den tiden. Det här Jo. var ju i slutet på 60-talet. Det kan du nog vara på scen, det kan du 70-talet. nog vara på scen nu också, Gudrun, ska du säga. Va? Det- Bokstavskombinationer, förlåt. Ja. Det var inget. Ja, Men så här, ni har ju hängt lite backstage ändå, men vi är ändå på scen för att prata om svensk partipolitik. Hur mår svensk partipolitik idag? Som en prolaps skulle jag säga. Som en collapse? Nej, prolaps. Prolaps, utveckla. Ja, det är när tarmen ramlar ut ur rövhålet ifall du antingen fistar för hårt eller skiter för hårt så kan du skita ut tarmen. Det händer liksom att äldre kvinnor får liksom prolaps ifall de trycker för hårt. Så gjorde mig skitnojig så jag skiter inte hårt nu för det. Jag skiter liksom lagom. Svenskt. Väldigt svenskt. Och det är ungefär så jag känner att jag känner att prata om min avföring är ungefär på samma nivå som svensk politik. Vad min kompanjon här säger är att det finns Jag en älskar att du lägger ideologisk... subtitles på. Jag vet inte om man precis som en- förklarar för att jag är inte så bra med folk. Så Ja, nej, men det finns en pågående ideologisk kris i Sverige som speglar sig i till exempel den här uppgörelsen nu där alltså, allt politiskt innehåll håller ju på att kokas ner till egentligen bara en pol, vilket är vi är de som inte är SD. Så liksom just nu så har du alltså liberaler som håller på att skriva på Facebook att nej men Vänsterpartiet, vad håller ni på med? Ska ni släppa fram en högerregering? Och då tänker man lite så här att ja, alltså det här är någonting som pågår. Det är någonting. Det är en prolaps liksom. Fast jag förstår att Fast det låter någonting lite vulgärt. annat också. Det låter vulgärt, men det är faktiskt det ärligaste sättet man kan framställa det på. Att det är skit. Jag är jättenyfiken på vad Gudruns ansiktsuttryck betyder just nu. Ja. Jag försöker associera till... Det säger inte mig så mycket, måste jag säga. Så tycker jag så här... Jag tycker egentligen illa om att ta så lättvindigt på den problematik som finns. Jag tycker att det är rätt allvarligt att vi har ett sånt ideologiskt förfall. Att vi har fått en politik som är oerhört ytlig. Att det är så mycket av maktspel och så lite som svarar mot de stora politiska beslut som måste fattas i ljuset av den klimatkris som vi har. Och då känner jag att jag vill inte bidra till att spä på det här politiken är skit och det sådär. Utan nu får vi fan med organisera oss. Det är det handlar om. Om det är så här svajigt och svagt som det är inom ramen för det här parlamentariska systemet som nu ska komma till någon lösning på fredag här. Och man kan förstå att det blir den här överenskommelsen och så säger de någonting till Vänsterpartiet och så blir det Löfven. Och så det kommer vara oerhört svagt, det kommer vara oerhört sårbart. De kommer inte kunna samla ihop sig till de politiska beslut som vi behöver. En färdplan till det fossilfria samhället. Därför, för att det är så svagt innanför parlamentariska väggarna så måste vi höja rösten utanför. Det måste bli mycket starkt utanför. Och det räcker inte med like-knappar då, utan det är organisering. Vi måste ut på gator och torg och tala om att det här håller inte. Och det är också att upprätta respekten för demokratin. Demokratin är inte bara de politiska partierna, utan det är också den rätt vi har att också framföra våra åsikter på massa andra sätt. Kreativitet och aktivism är det som behövs nu. Här vill jag flika in en sak, för jag känner att idag behöver jag ta på mig rollen som gammal sur gubbe. Och så här, nu var ju inte jag med i den här bokstavssoppan en gång på 60-talet. Men jag var ändå med i vänstern tillräckligt länge för att jag känner igen det här pratet så himla mycket. För 10 år sedan så kunde du ju höra precis samma saker. Att okej, nu jävlar, nu måste vi gå ut på torg. Och då var det ju inte att sossarna hade sålt ut just den här gången, utan det var att sossarna hade sålt ut om någonting annat. Men poängen här, som jag tror, om man ska komplettera det som du sa lite grann, det är ju att precis det språket som du just har använt är ju en del av den politiska krisen. Därför att den här verktygslådan, vi måste ut på torg, vi måste återinföra demokratin. Så här, Ja, men jag säger inte att vi ska återinföra, jag säger att vi ska
vitaliserar den. Nej, men exakt. Det Förlåt. finns en trötthet i förhållande till den parlamentariska politiken. Ja, men Och det finns en trötthet i den här retoriken också. Alltså, den är ju inte ny på något plan. Nej, men du har ju ändå sett, om du tittar på vilka rörelser som finns nu i samhället. Du såg hela MeToo-rörelsen. Det är en oerhört stark rörelse. Och den pågår, den fortsätter. Den finns inte i parlamenten. Den finns på andra ställen. Du ser de protester som finns nu när det gäller klimatkrisen, som inte bara finns i Sverige utan som sprider sig i världen. Det är utanför partierna. Men vet du vad jag också ser Så utanför partierna? vi kanske här? kan enas om att det är partiernas kris. Jag måste faktiskt hålla med Gudrun här och säga att liksom, jag vill gärna se fler högerdemonstrationer, jag vill se fler nationalistdemonstrationer. Politik handlar inte bara om vad man röstar på var 4:e år, och det största hotet mot klimatet är massinvandringen. Så jag håller med dig. Woke takes. Nej, men Du håller med mig om att vi ska röra på oss, men vi är ju då djupt oense om vad det är vi ska ta upp för frågor. jag skulle vilja Klimatet faktiskt... är ju viktigt. Ja, det är det. Och att skaffa barn är sämre för klimatet än att köra bil och flyg. Så då blir ju frågan liksom, är det inte problematiskt att afrikaner klämmer ut 5 ungar i regel, och liksom vissa arabländer ligger på typ 3-4 barn per familj, medan svenskar bara skaffar 1 barn var? Det känns som att liksom den största fokusen borde inte ligga på Sverige eller vita män, utan eller har jag fel? Men jag skulle vilja vara lite diplomatisk här och faktiskt säga att ni har ju båda rätt på ett plan. Men du efterlyste det här med mer högerdemonstrationer, och det var precis det som jag tänkte bolla med Gudrun här, för du tog upp det här med MeToo och så vidare. Visst, det är ju imponerande hur många kulturskribenter som har klarat hyran på det, och jag vet precis hur jävla svårt det är när man ska skriva någon kolumn. Men så här, det finns en grej som jag missade lite grann i den här uppräkningen av så här utomparlamentariska saker, och det är typ gula västarna. Och gula västarna tycker jag är intressant för att det passar in väldigt väl på det här som tröttheten. Därför att det som du ser med gula västarna är att varken högern eller vänstern har varit så himla bra på att fånga upp det här. Så att vi har hållit på och kört där. Nu är ju inte jag en del av vänstern längre. Men man håller ju på att köra det här tugget, du vet, ut på gatorna, revitalisera demokratin. Jag är ju inte heller en del av vänstern längre på det sättet, men det som är intressant med MeToo, det är också att det är inte heller varken höger eller vänster. Det handlar om andra frågor. Och det är väl det intressanta, att den här politiska höger och vänster räcker inte till. För det finns andra frågor, och de handlar om mänskliga rättigheter. MeToo-rörelsen handlar om mänskliga rättigheter, och den finns ju inte bara i Sverige, den finns ju över hela världen, eftersom problematiken ser likadan ut. De gula västarna är intressant på det sättet att det samlar brett, och det är också sprunget ur människors missnöje med sin ekonomiska situation. Kom inte här och höj skatten på bensin, vi har ju för fan inte råd att åka på något annat sätt. Och det visar i sin tur hur viktigt det är att de här olika frågorna med jämställdhet och jämlikhet går ihop när vi talar om hållbarhet. Jag måste dock säga emot om MeToo. Det är ganska tydligt för mig att det är en vänsterprägel, eftersom det var främst vänstermän och feministmän från media som pickades ut som förövare. Det var inte så många nationalister där, så jag tycker att det är lite... Man måste ju undra lite också om... Alltså det finns en psykologisk mekanism som heter överkompensering, och då finns det ju själv att vara misstänksam mot alla manliga feminister. Hur ser du på det? Brukar du blanda in psykologi i politik och så? Du eller? vet att du har fel, eller hur? Jag har så rätt att jag kan backa upp allt det här. Det är ju därför jag har en YouTube-kanal med källförteckningar. Nej, men jag vet, alltså, allvarligt talat. Läs källförteckningen. Jag tycker inte att det är seriöst att prata om MeToo på det sättet. Okay. Jag tycker inte det. Jag förstår att du inte tycker det. Eftersom du förstår, du det, tillhör ju det den politiska liksom, lägret, så det blir svårt att prata om det på det sättet. Det är inte fråga om läger, det är en fråga om konsekvenserna av att vi har en grov att vi har vänstermän i maktpositioner. I samhället. Jag förstår konsekvenserna av att ha vänstermän i maktpositioner är dåliga.
Om det bara vore vänstermän, vet du, då hade det ju varit enkelt. Men nu är det ju inte bara det. Ja, jag menar inte att det bara är väldigt många. Jag menar att om vi gör så här, om vi lyfter perspektivet lite också. Vi skulle kunna prata ett helt samtal bara om MeToo, det är jag fullt medveten om. Ja. Jag är fortfarande nyfiken på just den här uppdelningen mellan vänster och höger. Är det någonting som vi är förbi? Eller ser vi en starkare dragning till de båda lägren än någonsin? Jag tror att vi måste inse att det räcker inte. Det räcker inte med höger och vänster. Och det är ju den här dimensionen som många nu talar om, det man kallar för tandskala, det som handlar om green alternative libertarian å ena sidan och traditional authorian nationalism å andra sidan. Men det blir en fyrfältare. Men inte det bara en ny uppdelning? Nej, men det är ju att ta med sådana frågor som mänskliga rättigheter, som respekt för att ha en seriös politik för att möta klimatkrisen. Den finns ju, den här uppdelningen, i det öppna samhället eller i det auktoritära samhället. Den är verklig och den blir nu allt mer tydlig. Här måste jag väl ändå säga så här att, jag menar, du och jag är ju ett ganska bra exempel på människor som kommer ungefär från samma intellektuella tradition en gång i tiden. Men på den här skalan, om man nu ska kalla den gall eller tann eller anywheres eller somewhere, så hamnade vi på lite olika ställen. Och Fi som parti var ju väldigt, är väl en kanske beskrivning du själv håller med om, väldigt mycket gall, väldigt lite tann. Och att det var en medveten strategi. Absolut. Och jag menar, en sak som vi ser är ju att högern, här sker den här skiktningen mycket snabbare mellan liksom gall och tann. Medan vänstern finns det ju väldigt lite tann än så länge. Fast det ökar ju om du tittar på militarismen. Militarismen var då någonstans? Som också omfattas av Vänsterpartiet. Med idéer om införande av värnplikt och miljardrullning till det militära försvaret. Hela snacket om att det är oroligt i vårt närområde och så. Och det har ju inte varit vänsterns linje tidigare. Ja, alltså det var inte när jag var partiledare. Vänsterpartiet, ja. Men alltså, poängen här är väl lite grann att du har ju helt rätt i att den här uppdelningen på något plan, alltså det finns ju fortfarande höger och vänster, det finns arbetare och sen finns det kapital. Absolut. Men samtidigt så är det så att den här lojaliteten som man har till den här värderingsfrågorna är det som skapar ett samhälle eller en liksom politisk samtid där folk i, så att säga, liberalerna håller på att säga, vädjar till Vänsterpartiet om att inte släppa igenom en högerregering. Helt plötsligt så är det en annan lojalitet här som blir viktigare. Men brasklappen här... Det stämmer. Alltså, den nya skiljelinjen är ju snarare globalism och nationalism och konservatism och Du har läst Le Pen, säger jag. Ja, jag gillar att läsa nazisttexter. I alla fall, det blir intressant dock, för som du säger, det handlar ju om vem man är lojal med. Och det är ganska uppenbart att politikerna i riksdagen inte är lojala med folket eller sina väljare. De är lojala med andra, de som tjänar på en massinvandringspolitik istället. Så det blir intressant att snacka höger och vänster när Centerpartiet går ihop med Liberalerna för att fortsätta massinvandringen och styra ihop med S. Det blir intressant med vänster och höger då. Jag tycker det är liksom att vi ens använder de termerna fortfarande är ju föråldrat. Vänster och höger traditionellt har ju syftat på ekonomisk fördelningspolitik. Idag har ju liksom högeråsikter när det kommer till ekonomi, vänsteråsikter när det kommer till sociala. Och det är ju mer relevant, det förklarar ju bättre vad som har hänt i riksdagen än att använda liksom prata om skattehöjningar och skattesänkningar. Centerpartiet och Liberalerna har ju gjort en närmast ideologisk förpliktning till mångkulturen med allt vad det innebär. Vi kommer att behöva sätta en punkt där, mina vänner. Vi kommer prata mer, jag vet. Vi kommer prata mer invandring, vi kommer prata mångkultur, vi kommer också prata om integration i nästa samtal. Och förhoppningsvis så kommer ni kunna kolla upp fler intressanta videos och artiklar av de här 3 grymma personerna på scen hädanefter. Och jag hoppas verkligen på en kaffe i Simrishamn mellan er 2. Tack snälla Argblatte, talar Gudrun Schyman och Malcolm Shiune.
Men det gjorde du bra. Malcolm tittar lite på mig och säger: det var en storm, men det gjorde du bra. Tacksam för det.